Kustkorvett i bäring 328, dra vänster. Helikopter sänder aktivt i bäring 050. Handelsfartyg 120, var svagt höger. Medan torpeden är på väg, styrd av hydrofonens ljudinformation, kan hydrofonoperatören spana efter andra mål. Hyperkänsliga mikrofoner, bland annat ut med ubåtens sidor, kan fås att lyssna koncentrerat i de riktningar operatören ställer in. Ljudkurvorna registreras och många gånger kan en tränad operatör direkt se och höra vad det är för fartyg som hydrofonen riktas mot. Symbolpassage. Gästesans 15, salvett. Fattat. Torpeden blåser upp. Det blev en träff. Torpeden passerade under målfartyget och har nu flutit upp till ytan. Bärgningen underlättas av att en blinkande lampa också tänds. Framåt sakta. Framåt sakta. Vi måste ställa till det. Telefon. Ja. Jag går upp. Den senaste ubåtsklassen i den svenska marinen är Västergötland, som levererades de sista åren av 80-talet. Den är i rakt nedstigande led en utveckling av Sjöormen och Näckenklasserna. Systemen ombord har hela tiden förfinats och integrerats med hjälp av datorer. En ny klass, A19 Gotland, håller nu på att byggas. Vad innebär den vad gäller tekniska framsteg? Ja, det stora framsteget har vi tagit genom det här prototypmaskineriet som vi har installerat på Näcken, som idag vi betraktar som ett operativt maskineri eftersom det har fungerat så väldigt väl. Och på Gotland så kommer det innebära en vidareutveckling av detta maskineri. Om man skulle kunna kvantifiera stridsvärde för dagens ubåt jämfört med då en ubåt med luftoberoende system, hur skulle du vilja uttrycka det? Man har gjort studier på detta och man ökar stridsvärdet väsentligt. Och jag skulle tro, jag har inte några exakta siffror, men det rör sig om 2-3 gånger. Och tittar man på kostnadseffektiviteten jämfört med stridsvärdet, finns det också utredningar gjorda omkring där. Och där ligger man då på en faktor 2-3 på även det när det gäller kostnadsmässigt. Ubåtens smygteknik och uthållighet under vattnet har också givit den nya uppgifter. Med den här så kallade mingörden som spänns fast utanpå ubåtsskrovet kan man lägga ut ett stort antal minor långt inne på en motståndares vatten. I verkstäderna på Kockum börjar nu bygget av Gotlandsserien. Varvet har i stort sett varit ensam leverantör av ubåtar till den svenska marinen genom tiderna. Först i världen utvecklade man här på 40-talet en teknik för helsvetsning av stora fartyg och ubåtar. I och med att ubåtarna idag rör sig på större djup har kraven på hållfasthet också ökat. Det får inte finnas några spänningar kvar i skrovplåten efter svetsning och det fordrar speciella metoder som den här helautomatiska spantsvetsen. Datorstödd konstruktion och tillverkning, CAD/CAM, är högt utvecklad i ubåtsproduktionen. Konstruktören ritar in en detalj i datorn där den sedan lagras centralt. Här är det några plåtar som ska skäras ut med en så kallad plasmaskärare.
Operatören där behöver bara slå in en ritningskod för att få fram styrdata till maskinen, som på ett par minuter har plåtbitarna utskurna med så hög precision att de knappast behöver efterbearbetas.